I want to play for another. Som du tog som fan, jag hade en sån stor rulle med Lasse Special. En gök till där, sådär. Så den här påbyggen. Ola, tar du kassan loss? Ja. Vi spelar in och där så tar jag. Då kommer jag. Men vad som hände sen, det var helt jag gav inte upp så lätt. Vi ville ha lite rum eller? Men du har inte en video 8-kamera? Video 8. Ja. Filmkameran. Jo, det har jag också. Som funkar. Ja, det har jag en som kanske vill låna den och för att spela in filmer och föra över till. Det ser lite ekivokt ut det där, måste jag säga. Den har ju blivit starkare. Ja, så. Den är 5%. Den var ju gröna. Var den gröna, ja. Det var ju verkligen trevligt att blå att vi kom hit i alla fall. Ja. Ja visst, nu är vi på turistgården här och vi ska äta köttbullar. Ja, det ska vi. Hallå? Nej, tack så bra. Köttbullar och vatten. Damlösa. Ja, det är straffbart. Ja, det är straffbart.
Ja, det är den stängde av. Det är därför du vänder. Ja. Det är bara till bada, Rolf. Men kul va, han är ju badare ju. Jag har cyklopar igång med det. Jag har cyklopar igång med det. Ja, det var det. Det var fan Tommy. Han kommer med stegen. Stegen måste du ha. Håll dig. Håll dig. Ja, du rätt med mig. Ja. Kom den. Jag kan ligga i ett. Nej, du rätt. Så vill ha kaffe? Nej, tack. Det är någon som är lite gammal där.